Välkommen tillbaka till Skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar mer bly. Det här är en Carl Gustaf M41B. Det är en M96 i grunden som sköt väldigt bra. Och så satte man kikarsikte på den. Siktet, det är från Ajax. Det är ett tyskt sikte. Ajax står för Adolf Jachenroll. Det är 4 gånger förstoring och det har det här vanliga tyska stolpsiktet som man har sett på alla andra världskrigsfilmer. Den här som jag håller i, den är helt nummerriktig. Och den har en låda från 1918, så den har ju varit med ett tag. Vi kommer tyvärr inte kunna skjuta tusentals skott med den, eftersom det inte är min heller, så vi kommer vara lite snäll mot ägaren. Men det är jättehäftigt för att hålla och testa den lite i alla fall. Men vi behöver inte prata så mycket mer tekniskt nu, utan det kan vi ta sen, så vi går ut och skjuter lite. Innan vi sätter igång, jag fick den i ansiktet. Innan vi sätter igång så måste vi ge ett jättestort tack till Norma, som skickade faktiskt ammunitionen till våra test idag. Ett jättestort tack, det gör så mycket mer än vi någonsin kan tro. Ammunitionen vi skjuter idag, det är Normas Range and Training 655. Jag frågar efter den specifikt eftersom att det är en väldigt snäll ammunition. Den är väldigt snällt laddad. Kulorna är lite för lätta för att vara till en M41B. De är mycket tyngre kulorna från början, så att jag förväntar mig inte precision som 9 hole reviews. Tillbaka till testet. Alright, vi ligger här på 300 meter, 4 gånger förstoring. Jag är inte van med så lite. När man tittar igenom, det är kristallklart glas. Men vi kommer visa en bild hur det ser ut genom siktet, att det är inte så stort. Jag vet inte hur 9 hole reviews sköt 1000 yards med den här, men han har ju skjutit i och för sig mer än jag. Men vi kör! Får ju ladda manuellt med den här, som att den inte har någon sån här. Eller den har det, men man får inte i laddramarna. Så när alla prickskyttar gör det här på typ i spel och sådär, det går så mycket snabbare. Det är bara och så är det klart. Orealistiskt. Men det är 5-skottsmagasin. Godkänt för jakt. Kör ju på riktigt nu också, eftersom att de hade ingen benstöd på den tiden, så då har vi inte benstöd idag. .655 som sitter i den här då. Den är, ja, allt annat är heresy, men det är en otroligt trevlig rekyl. Nu är det här väldigt lång pipa, det är 74 cm tror jag, så den är väldigt lång. Och sen allt krut hinner liksom brinna slut nästan innan kulan hinner ut, så att det är väldigt lite flamma också. Det är en ganska hård knuff. Det är inte ett slag som jag tycker att 308 är till exempel, utan mynningsbrons och sådär. Den slår lite mer. Men vi kör några skott till, det här var ju faktiskt jättetrevligt. Jag kan ju inte se var jag träffar någonstans med den här lilla förstoringen. Men Daniel är här som en spotter, så han får säga lite hur det ser ut. Så vi kör på den högre burken då. Jag måste ändå säga att förvånansvärt mycket mer pricksäker än vad jag trodde att det skulle vara. Den är ju ändå 100 år gammal och ammunitionen kanske inte är riktigt gjord för bössan. För den originalammunitionen är mycket tyngre än vad den här vi har. Den här är också mycket lättare laddad. Och nedrans vad bra den skjuter. Det är helt fantastiskt fint. Ska vi prata om lite hur den funkar? Ja, funkar. Det är ju en helt vanlig cylinderrepeter. Det är inte så mycket att gå igenom där. Pipan, den är inte free float. Den sitter fast med de här metallbanden här. Sen sitter den ju emot träkolven. Det är så var det på den tiden. Förutom kikarsiktet så har ni även ett främre sikte kvar. Och det är inställbart. Du bara vrider på den egentligen. Så får du olika avstånd. Väldigt exakt. Det är inte så här klick, utan du kan verkligen finställa den. Det är ungefär, det var 50 meter tror jag det är.
Och för det kan ju vara så att om man vill köra en riktig Simo och så kan man ta bort kikarsiktet. Sen är det också skydda kikarsiktet också. Så du har även den kvar. Kikarsiktet i sig då som vi sa. Det här är från 1941. Fantastiskt fint glas. Här ställer du in avståndet. För att i det här siktet så ställer du inte... Alltså du flyttar själva hårkorset. Så om man tittar in i siktet så flyttar du hårkorset i siktet. Så att det ser lite konstigt ut om man har det maxad. För den antingen är väldigt högt upp eller väldigt långt ner. Men här ställer in avståndet i hundratals meter. Upp till 800 meter kan man ställa in den här. Man kan vrida den fritt. Så har du en liten skruv här som du sätter fast den på. Det här är inte riktigt rätt för den ammunitionen vi skjuter. Den är ju för M41-ammunitionen från 40-talet. Så att vi får ställa in den lite efter hur jag skjutit helt enkelt. Ställ in fokus så du verkligen kan få det där riktigt krispiga. Det här är också så att du ser att du har en äkta M41B. Det är att den här är blånerad. Slutstycket är blånerat så det ska glänsa. Någon som vet mer om Carl Gustaf-gevären får jättegärna säga om jag har fel. Men jag har för mig att det är alla äkta M41B, de har blånerade slutstycken. Mauser flaggsäkringen precis som på en vanlig M96 eller en 38 eller en 94. Så då är det säkrad, då går det inte att göra någonting. Där låser du upp den, då kan du plundra magasinet om det behövs. Men du kan fortfarande inte skjuta här. Och så A4. Annars är det inte så mycket mer att kolla på. Den har ju den här lilla i och för sig mässingsbrickan här. Som berättar lite hur vapnet var när den kom från Försvarsmakten i alla fall. Men det kan ju ha hänt väldigt mycket sedan dess. Och att tolka den, det kan vi ta i en liten separat genomgång någon gång när vi går igenom M96 i övrigt. Men jag tycker det är så otroligt kul att den här är verkligen helt korrekt. Allting är nummerriktigt. Det är till och med läskstången är nummerriktig. Något annat speciellt är ju att faktiskt remmen är en M41B-rem. Ofta så ser man de här med en vanlig M96-rem och det är ju lite heresy. Nu går vi och skjuter lite mer tycker jag. Värt att säga också när vi väl sitter här, alltså avtryckaren, den är, nu i och för sig, de flesta gamla vapnen jag testat, de har nog haft väldigt bra avtryckare. Typ som Luger, P08 och sådär, de är en fantastisk avtryckare. Men man gjorde ju så förr i tiden, man gjorde ju grejerna på ett annat sätt än man gör idag. Men om vi kollar lite avtryckaren här, du ser att den är tom. Så, alltså, det är ett litet släp, eller ganska långt faktiskt. Det är väl någon centimeter nästan. Men sen har den en vägg och alltså det rör sig nästan ingenting från väggen. Kanske en bråkdels millimeter. Jättebra avtryckare. Visst det är inte Sakon, men den är ju 100 år nyare också. För att vara så här gammalt vapen så är det en fantastiskt trevlig avtryckare. Man behöver inte byta den direkt, absolut inte. Det är fina grejer. Efter att ha bekantat oss lite med M41 så är det ju ett oändligt charmigt vapen. Alltså det är någonting med stål och trä som dyker man upp på en PRS-tävling med en sån här, då vinner du bara genom att du är där med den här helt enkelt. Kanske inte kommer vinna, men nedrans vad häftigt det är. Otroligt häftigt att siktet också är så pass bra som det är. Även om det är väl 80 år gammalt nu det här siktet. Det är från 1940, eller från 41 till och med. En av de första siktena. Så de har varit med ett tag, men ändå så är det kristallklart. Självklart de tidigare ägarna, de har också gjort sitt för att hålla det fint. Men det är ett jättestort tack till ägaren för att vi har fått prova den här. Det har verkligen varit kan man nästan säga en ära att få prova sånt här gevär. Jag har länge funderat på hur man ska kunna få tag på en sån. Men det är jättekul att faktiskt ha fått prova. Och med det så vill jag än en gång tacka Norma extremt mycket för att de skickade oss ammunitionen för det här testet. Det hjälper verkligen jättemycket. Och sen såklart till alla er som följer oss och likar och kommenterar och allt sånt där.
Och ni får såklart även jättegärna kommentera, antingen om ni tycker om bössan eller inte. För att ni kommenterar, det gör jättemycket till The Machine Spirits på YouTube. Så att vi syns ännu mer. Och till nästa gång så, ja, ni får inte glömma att doktorn alltid ordinerar mer bly och stöd era lokala vapenhandlare.